Tjena, Västholm TV här, fredag 26 april. Vad gör du på med Sven-Göran? Vi håller på att sopa upp lite grann här, för det var snyggt och fint när vi är 75 hästarna ska åka till Umeå. Helt rätt. Har vi någon vinnare, tror du, ombord? Ja, jag tror det. Big Bill Back och någon av de andra i dubbelloppet där. Vem vet jag. Ta med Bägge. Nu har vi fått stalltips eller chaufförstips. Det är inte ofta vi får in. Ja, vi går in här i stallet och kollar av alla fall. Spännande här är på gång. Vi ska ju till Umeå. Ja, och här kan det vara bästa chansen på V75. Del vann här. Du ser hans bedående spänner upp fram öronen här och funderar på vad som ska hända. Ja, det är nog bäst vi går iväg mot bussen nu så att du är laddad. Då ska du sova hos Micke Ågren i natt i hans stall också. En gammal team Västholmare. Så nu lär det bli bra det här. Jag står 9-point Charlie och funderar på vad jag har anmält den i för stackars lopp. Ja, nu jävlar ska du få sträcka på det. Försök att hänga med de där stora grabbarna så du utvecklar lite grann. Och där står det faktiskt en vinstchans. Men det kanske är som att svära i kyrkan. Nelda Mor ska med i ett av ramloppen. Har kommit på rätt distans. Så att, ja, vi ställer oss här borta och gör vidare på nyhetsklippet. Kan du filma lite här efter våran fina gröna buss? Så vänder jag på mig och så får ni se MLT, våra nya samarbetspartner, Brantestig. Och så kan du filma lite här, filmmästaren. Ja, vad har hänt sen senast? Jag har tre riktigt fina segrar. Vi hade ju en riktigt fin, det var en riktig boost efter tusenklubbsgrejen där. Så tog ju tre segrar där på Valla, Gamp Kobra på kvällen, Romme. Och sen körde vi Valla lunchen där. Ja, Big Bill Back, det var som en riktig tang. Sen lika fin imorgon så är han absolut ett streck på V7. Gyllenberg såg snärt ut sista 200 metrarna, vann ju smidigt från ledningen där. Så att det blir bra. Hörru du, vänta Sven-Göran, vi håller på med en filminspelning. Då kan man inte stå och gapa i bakgrunden här nu. Så att det här är live-tv, så då får man vara tyst. Men där var det inte lätt att få ordning på. Ja, och sen var ju Gant på kvällen och bomba på rejält uppe i Romme. Så stallform så heter duga. 16 i segerprocent ligger vi på. Och många nöjda hästägare har haft på slutet. Känns riktigt, riktigt bra. Och vad komma skall. Ikväll på Romme ska vi ut med Exclusive och Highleg. Lite vinstchans på Bägge. Sen är det sponsor ikväll på... Hörru du transportör, nu får du vara tyst där inne. Det går inte att filma. Ja, och sen är det sponsor, ska smyga lite invändigt ikväll på Vincennes. Morgon Umeå, 5 hästar. Delvan, Big Bill Back, bästa chansen på V7 är det väl. Och får vi se lite om Armani kommer till därifrån. Sen är det Axvalla tisdag, har vi inte riktigt läst på hur det ser ut. Sen är det Lindesberg onsdag. Gröngräset har väl inte riktigt kommit, men det kan vara trevligt ändå i Lindesberg. Kom gärna dit, där är det trivsamt jämt. Sen har vi en vin fina Stina går på Valla på kvällen. Så nu händer det grejer hos Team Westholm allt. Ja, när vi rundar väl av så där. Veckans bästa måste jag i alla fall säga. Vilket familjefrid vi har haft nu, vad heter det. Sara är ju väldigt engagerad i det här att vi ska öppna de svenska travsällskapen. Har drivit den frågan hårt och i onsdags röstas det igenom. Så väldigt spännande för svensk travsport framtid nu när vi öppnar upp sällskapen och kan låta ungdomarna komma in och verkligen vara med och ha tycka till och vara engagerade i travsällskaperna. Kul för de som har drivit frågan hårt, och jag givetvis tyckte också att det ska vara öppna sällskap. De gamla gubbarna är ju lite annorlunda. Bernt Martinsson träffade jag igår, han var väldigt oroad. Han trodde att det skulle bli så många medlemmar nu i travsällskaperna så de inte fick plats på travbanorna. Det tyckte jag kändes som en ganska positiv grej, om det skulle bli trångt på travbanorna igen. Så ha en trevlig fredag så kämpar vi på. Så har ni fått sett här. Ja. Och sen, ja visst ja, vi var i pension i tisdag så sålde hästar till väldigt fina priser och köpte en häst till ett fyndpris. Så att, ja, hästägarna tycker jag verkar nöjda. Hej!